Tjenare, Kalle på Pöldersport här. Nu ska ni få lite information om skidan jag håller i handen. Madsus Redline 2.0 Intelligrip. Här har vi ju en riktig toppmodell vad det gäller skidor med hudar på. Man har en väldigt, väldigt följsamhet i själva skidan. Den är följsam och fin i snön, vilket gör att den följer alltså väldigt, väldigt bra i spåret. Den är oerhört lätt. Och det är ju en byggd på en riktig racemodell, så att här får man ju alla egenskaper man behöver för att få en riktigt bra fart i snön. Man jobbar med MOSE-systemet med plattorna här för att man ska kunna flytta bindningen smidigt fram och bak. Fram för att få bättre fäste, bak för att få ett bättre glid. Alltså en riktigt, riktigt fin toppskida.